Ja, då ska vi skapa vår klocka i Photoshop. Först ska vi öppna den. Arkiv, öppna. Och den heter klockgränssnittsdesign.jpg. Så ser den ut och så här ser klockan ut. Det är den vi ska göra. På ytan här nere till höger. Vi ska först och främst återställa alla fönster här. Fönster, arbetsyta. Och det viktigaste är valt där och jag återställer det viktigaste. Och även verktygen här kommer jag att återställa genom att högerklicka här uppe till vänster. Återställ alla verktyg. Okej. Okay. Så, nu ska vi börja med att skapa ett nytt tomt lager. Där har vi den. Så. Och så ska vi börja med att rita upp en cirkel här. Tänker att vi bygger upp klockan utifrån och in. Och utifrån här är det som ligger längst bak bland alla lager. Och så bygger vi upp fler och fler lager inåt här. Ja, vi ska se. Jag håller ner musen på rektangelverktyget och väljer ellipsverktyget här. Och så går jag upp och tittar på inställningen här. Det står form nu ska det vara. Färgen här spelar ingen roll. Fyllningen, eller linjen, kan vi ta det här röda strecket. Betyder att vi inte har någon linjefärg. Och sen håller jag ner Shift och drar upp en cirkel här nere. Något sånt. Om jag vill flytta på den så kan jag ta den svarta pekaren där och dra. Så. Och den här cirkeln kommer alltså att bli klockans yttersta del. Den här smala randen som går runt, gråa randen som går runt klockan här, det yttersta. Och jag kommer nu att jobba på liknande sätt när jag bygger upp den här klockan hela tiden. Jag kommer jobba mycket med de här lagereffekterna som ligger här nere. Om jag klickar på blandningsalternativ där så får jag upp ett fönster. Och här kan jag då bestämma vilket av alla alternativ lagereffekter jag vill använda. Och i det här fallet nu så kommer jag slå på övertoningsövertäckning där. Klicka på det ordet också så det aktiveras och se lite inställningar här för det. Och då kommer jag ändra här från stil radiell till vinkel. Så. Sen kommer jag att justera färgerna här så att det blir lite snyggare. Så att det inte blir som någon konstig skarv här. Klickar här på övertoningsfärgerna här. Och här kan jag då, jag kan välja någon default bara först till vänstra där. Så ser den ut nu. Och de här plupparna här uppe betyder bara, eller bestämmer bara genomskinligheten eller opaciteten för färgen. Då kommer jag inte använda någonting. Ja. Utan det är de här nere, de här reglagen som jag kommer dra i och trixa med och ändra färger. Det här reglaget på vänster sida. Om jag dubbelklickar där på den så kan jag välja en grå färg. Någonstans där. Okej. Okay. Den här färgen ska vara likadan på den sidan där. Så jag drar in den här lite åt vänster. Om jag drar ner då försvinner den. Då går jag bara upp igen så. Så om jag vill ta bort någon kan man hålla ner och dra lite neråt. Nu kommer jag göra en kopia av den här och lägga längst ut på högerkanten. Jag håller ner Alt-tangenten och drar därifrån och släpper ända ut där. Då såg vi att den här skarven försvann. Nu kommer jag dra den. Och så kommer jag skapa bara lite sån här slumpmässigt så här. Och så kommer jag justera gråskalan på var och en av dem. Jag kan dubbelklicka på den där. Gör den lite mörkare till exempel. Jag kan dubbelklicka på nästa. Ta okej. Okay. Kan dubbelklicka på nästa. Ja, den kan vara som den är. Och här får ni själva variera bara lite grann. Okej. Okay. Så. Så, och så tar vi okej där. Och det här är bara för att jag ska få lite variation längs kanten så. Det blir lite mer spännande, lite mer metalliskt. Tar okej där.
Ja, som sagt, det här ska ju alltså bara bli ytterkanten här. Nu ska jag gå över och göra den här lite bredare kanten här innanför. Och jag kommer att kopiera det här lagret som jag har genom att trycka ner Ctrl och J. Det är snabbkommando. Då har jag fått en exakt kopia ovanpå. Den här kopian kommer jag nu att minska ner lite grann. Det kan jag göra genom att hålla ner Ctrl och T. Det har den gjort tidigare. Och nu håller jag ner, om jag drar i hörnet nu så blir det så här. Jag ångrar det. Om jag håller ner, är det Alt och Shift där, så trycks den ihop ifrån mitten av markeringen. Så jag bara drar lite grann så att jag får en tunn rand utanför. Sen trycker jag på Enter för att få bort handtagen på den. Nu ser ju den exakt likadan ut. Men nu kommer jag att justera de här färgerna lite grann på ett enkelt sätt. På höger sida här vid lagren här så dubbelklickar jag på övertoningsövertäckning. Så får jag upp det här fönstret igen. Och nu så kan jag ändra jätteenkelt bara den här vinkeln. För mig står det 49, det spelar ingen roll vad du har. Bara ändra den lite grann. Och då ser vi vad som händer här i Photoshop. Ja, jag trycker på OK. Så här kommer jag fortsätta nu. Jag kommer skapa en ny kopia av det här lagret. Ctrl J. Ja, och nu ska jag alltså göra den här lite bredare metallytan som går runt så här. Och då kommer jag alltså minska ner det här lagret. Ctrl T. Shift och Alt och dra i hörnet. Sådär någonting. Sen trycker jag Enter. Och nu ska jag här skapa dels den här vita cirkeln som ligger här och innanför den ligger lite mörkgrå cirkel. Och sen kan jag också skapa den här ytan som är själva bakgrunden bakom siffror och alltihopa den här. Den är lite aningens grå vid kanten och blir ljusare mot mittenytan här. Så jag öppnar alltså effekterna här igen. Dubbelklicka. Och jag kan slå på först linjeinställningarna här. Och då har jag utsidan på position påslagen och det ska alltså vara den här vita ljusa. Så en ganska ljus grå färg här. Och jag har nu storleken 5 och det får vara okej. Sen vill jag skapa den här inre mörkgråa tunna cirkeln också. Så här kan jag klicka på plustecknet vid linje så kan jag göra en till linje. Och se till att den är aktiv. Och den här ändrar så att den ligger i positionen på insidan istället. Så. Och då ser vi att då hamnar den tjock. Och då ser vi att vi har fått en linje på insidan nu men det är samma färg så jag ändrar den till en mycket mörkare grå. Så någonting. Kanske storleken 5 pixlar på den också. Ni får testa vad ni tycker passar. Och sen var det då hela den här inre ytan bakom siffror och alla de här ticksen. Och då har jag ju övertoningsövertäckning påslaget här. Men jag kommer klicka på den så jag kan komma åt inställningarna här. Jag kommer ändra från vinkel till radiell. Och här kommer jag ändra så att jag får en default svartvit. Klickar utanför där. Sen kommer jag då ändra färgerna lite grann. Klickar där. Och ja, jag skulle kunna bara byta plats på den här svartvita. Det är ett sätt då. Så jag får dem att bli omvänd. Så lite mörkare vid kanten. Men den är lite för mörk så jag dubbelklickar på den svarta där. Och ändra och titta vad som händer. Får lite. Här använder era ögon. Jag kan också dra den här lilla mittpunkten försiktigt. Om jag drar den åt sidan så kan jag öka vitans liksom styrka in i den här gradienten. Så drar den lite åt höger. Ja, men som sagt, ni får använda era ögon. Så. Jag är väl hyfsat nöjd. Tar okej där.
kan jag köra okej på den också.